känsla. Det här är vuxen mannen förlockar 2022. Såklart är det. Och ett till. Gör min egna YouTube-kanal. Yes! Idag är lördag. Datum är 28 maj. Det är idag. Det här är jättekul att vara killmiddag på idag på restaurang med min pappa om det och Nils och Arne där. Det är jättebra det. Ja. Om det. Sen efter det, då är det musiklärvet där. Det gillar jag mest om det. Och ett till. På imorgon på i söndag, då ska jag spela med fotbolls Masajak. Just det. Så kanske jag inte hinna för att YouTube musik låter då. Just det. Så kanske jag var här hemma sen på. Jag kommer hem sen på efter Masajak. Om det. Ja. Bara det. Och ett till. Om ni vill kan ni få jättesnäll. Om det är prenumerera på min YouTube-kanal. Snäll. Ja, tack. Jag ska bara sök på min timmes vlogg 2022. Just det. Och min flickvän förstås. Just det. Det är Tildas vlogg. Tildas vlogg 2022. Det är också med. Nu om det. Jag är alltid snäll. Alla på YouTube. Följer det. Ja. Och för min älsklingarna också. Kan jag göra. Är alltid vara snäll. Med för varandra nu. Ja. Det är jag mest jag kan förvita nu. Ja, just det. Och ett till. Nu har jag 424 nu. Yes. Nu måste ni köpa åt lite för det mera igen för prenumeranter igen till mig och till flera stycken prenumeranter till uppåt men det ska vara alltid går vidare till uppåt alltid på min YouTube-kanal snäll ja tack som ni lovade då med mig ja tack ja. Just det. Och efter det. Nu blir det lördagssnacks på gång lite. Ja. Och det är superfilmer också. Något. Ja. Bara det. Jo. Det här är min video i kanalen. Det är min egen studiokanal. Just det. Men här måste ni få kolla in på min YouTube-studion. Snälla. Ja, tack. Och ett till. Skriv till kommentarer. Skriv till kommentarer jättesnäll. Varandra.
vänner, kanal, snäll. Ja tack, jag behöver det nu, snäll till mig. Ja tack. Jag behöver det. Ja tack. Ja, det här är inte skärskedet, så det är jättebra det. Imorgon på morgonen. Morgon bitti. Jag kan vakna. Då blir det käka frukost tillsammans med min flickvän då. Just det, på med hennes rum. Just det. Det är jättebra det. Och ett till. Lacka. Ja, just det. Vänta. Jag måste trycka havets vatten. Vänta. Nu. Jag ska bara lacka och gilla min nya video, snäll, och ett till hjärta till mig. Ja. Det är massor hur ska ni ska göra till mig. På min video det här nu. Ja, det är bra. Jag kan flera videos. Hur ska jag göra? Lägg upp på min YouTube lång video till er alla på YouTube vänner för er och för min älsklingare också. Just det. Det är bra. Vi ses där på YouTube, vänner, till YouTube musik video låten ska jag köra. Det är jättebra det. Vi ses där. Ja, tja och tacka det också. Snart. Och just det, ny prenumerant. Ni kan skicka till mig. Det ska vara allopa ny prenumerant till mig. Ja tack. Jag behöver det om det. Ja. Och ett till. Snart kommer flera nya vänner och det också. Till för att få följa mig med kanal och ett till. Snart kommer att mycket stora uppåt prenumeranter kommer snart och det också kan göra. Det kan hända för er då. Jag gillar er och gillar som min favorit killar och tjejer också. Hur om det? Och ett till. Och min älskling är det också. Ja, just det. Hur du kommer ihåg älskling Martina. Hur du kommer ihåg om i dörren. Just det. Men det här måste vi göra på söndag. I söndagskvällen. Det också gör vi göra. Just det. Ja, du pratar inte om det nu. Du pratar om det här nu i livet. Ja, det är bara så. Men inget mer om det. Nej. Det är bara så det här nu. Ja. Just det. Ja, just det. Tisdag, det är sista baskets match med centrala vänner och möter mot hur förändrar det också. Det är vilka som vinner förändrar eller för
sett till någon vänner också. Ja. Ja. Fortsätt. Fortsätt så gå till vidare nu snälla på min YouTube-kanal Prenumerator, där ni kan få vidare nu. Ja. Nu sa vi om det nu. Men inte, nej, inte stå kvar. Nu ska vi gå till vidare till uppåt nu snälla om det. Ja, som ni lovade, alla YouTube-vänner, då måste ni alltid vara glada nu. Min videokanal och ett till. Jag måste vara överlycklig om er allihopa nu. Ja. Det blir det nu alltid ska jag göra om det, om er. Ja. Puss och kram. Hej då, hej. Och en till. Min flickvän också kan skriva kommentarer till mig på min studion, på min video, på söndagsmorgon. Det kan du göra. Ja. Puss och kram. Hej.